henne faktiskt. Hon har syns lite bland annat i en hårreklam. Hej Michaela. Hej. Hej. Hörru, du är en av... Hej Bobby. Du är en av Bobbys modeller. Ja, det känns väl normalt. Ja, nu får ni stå lite ihop annars så hör man inte vad ni säger samtidigt. Okej, okay. Så du är med och tävlar ikväll? Stämmer. Fasen vad häftigt. Och sen så är du med i de nästa reklam... Det är reklamserie du har spelat in, eller vad är det för någonting? Ingenting snarare jag, men ingenting hela världen. Två filmer med Michaela. Ja. Den har jag sett. Jag la upp den på min blogg också. Ja. Ah, vad roligt. Men du, det kommer ju gå bra för dig. Du har ju din modell. Jag vet inte, du kanske är etablerad modell redan. Men den måste ju komma igång på det här, de här grejerna. Ja, kolla på.